Så, här har jag ett ekvationssystem som har lösningen x lika med 2 och y lika med 10 och jag ska bestämma k. Och här så räcker det att använda en av de här båda ekvationerna för att bestämma k. Och jag har ju bara k i den andra ekvationen. Så det jag gör då är att jag ersätter y med 10 och jag ersätter x med 2. Så att jag får följande 10 är lika med konstanten k multiplicerat med x som var 2. Så 10 är lika med k gånger 2. Sen delar jag båda sidorna med 2 här. Så får jag 5 på den här sidan. Är lika med k. Och då är jag klar med uppgiften. Så svar. K är lika med 5.